Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny Fortnite-video på min kanal. Idag åt folk kommer vi släppa de här plastsoldaterna, ni vet sådana man hade när man var liten. Eller sådana som jag i alla fall hade när jag var mindre. Så hade så här leksakssoldater som jag satt ut i sandlådan och ut i skogen och lekte med. Sjukt ändå. Det här är nostalgi åt folk. De rackarna ska vi ta, de finns både i gröna och i grå. Man kan ju välja vad man vill här i... Den ska jag. Här, preview styles, så finns de i grå och i gröna. Nice! Oj, gott folk! Om ni vill så får ni jättegärna supporta mig som creator code. Ifall ni har tänkt att köpa någonting i itemshoppen, det är alltid tacksamt. Jag är alltid tacksam för det. Tack så mycket. Så, och sen har vi ju vapnen här också, klart. Kolla på dem. Oh my god. Ja, jag ska nog ha en grön gubbe med ett grått vapen. Mix it up a little bit, för det kunde man inte när man var med sina leksaksgubbar. Kunde man inte mixa. Sen har vi den här lilla rackaren då. Knock him out med en knockwurst. Herregud. Ja, den är något... Något special special. Det är ju 14 days of... 14? Det är ju 14 days of summer nu, gott folk. Och då är det ju ett nytt game mode varje dag. Vänta nu, vi måste bara byta. Har vi ingen rolig backbling vi kan ha? Vi tar den här. Vi vill ju ha den här vapnet här. Så. Och så tar vi grå på alla. Så där som. Det är ju 14 days of summer, vilket innebär att det är en ny sån här LTM, limited time mode, varje dag. Och idag är det use with care. Och det betyder att players are granting building materials at the start. Ah, okej. Okay. Så man får bara de man får i starten och så får man klara sig på dem. Så man kan inte hugga nytt material under tidens gång. Vi testar den gott folk. Ska vi köra en don't fill eller? Vi kör en don't fill och förlorar vi så kör vi en fill. Och förlorar vi den så kör vi en don't fill. Vi ses i matchen gott folk. Jag körde en don't fill. Jag körde en fill också men det blir inget bra alls. Vi får bara förlora. Så nu kör vi en solo istället av oss för det bästa. Jag körde precis en solo. Som gick jäkligt bra. Men inte så pass bra att jag vill lägga ut det som en video tyvärr. Tyvärr, det är mycket många avsnitt som jag inte lägger ut som jag spelar in. Jag tycker att de är för dåliga. Jag tror att vi var själv... Nej, det var vi inte. Där borta hade vi en rackare. Undrar om han droppade ner i bygget här. Idag är jag på den säkra sidan. Jag dricker före jag springer ner och kollar. Ah, jag är så dålig på det där. Jag brukar bara springa mot den som har droppat utan att dricka någonting. Och så slutar de med att jag dör. Every time! Har han... Frågan är nu om han har stängt dörren efter sig. Eller om han faktiskt bara inte droppar det här. Nej. Nej, han droppade inte här. Det fanns inte en enda kista där heller, så att han gjorde ju i och för sig ett ganska bra... Där är du. Hej! Okej. Ja, han dog. Vad gjorde han? Han stod och siktade. Stod han och siktade på mig? Tror jag vi har en... Det ser ut som... Jajamän, där är den. Det ser ut som att han editade precis där. Editade upp ett fönster. Undrar varför han bara stod still och kollade på mig. Han kanske blev superchockad. Där har vi dig. Jag visste det är en till rackare här. Där har vi dig. Oh shit, gott folk. Let's push this. Den här nya revolvern dock. Oj. It's nice. Vart är du, lilla vän? Jag gillar att de har lagt till pump. Och så får vi en combat shotgun här. Den är ju blå. Hallå du. Dead! Jag tror vi kör på combat shotgun, va? I och med att den är blå. Den är blå. Jag gillar att de har lagt in vanlig pump igen. Det är nice. Å andra sidan, alltså jag har ju börjat vända mig vid combat shotgun nu. Jag tycker ju nästan att combat shotgun är godare på något sätt i och med att den träffar hårdare på längre avstånd. Alltså vanlig pump träffar ju nästan ingenting på långt avstånd.
Däremot så är den jäkligt kraftig på nära avstånd. Fast vi kanske borde ha ett... Mm. Nu när vi har en drumgun menar jag. Vad är det här då? Vega, okej. Okay. Nu när vi har en drumgun så borde vi kanske ha ett riktigt close combat vapen. Aha, ja hallå team. Vi kanske borde ta den där vanliga pumpen istället. Ska vi göra det gott folk? Jag måste göra alla de här Fort Bites-grejerna också. Jag skulle ju göra några avsnitt på det. Jag gjorde 3-4 stycken tror jag och sen bara blev det inte av mer. Där har vi dig. Jag tror jag tar en vanlig pump faktiskt. Men skulle jag hitta typ... Alltså skulle jag hitta en guldig combat så skulle jag ta den. Eller epic faktiskt, tror jag. Ja, ah, gott folk. Hur går det? Spelar ni fortfarande Fortnite? Eller har du dött den? Nej. Fortnite håller på att dö! Vänta, här har jag missat massa saker. Jag är på att missa material. Det är ju inte så bra. Vi borde kanske ta upp den där bursten där. Vi borde kanske ta bursten här en till. Fan, är det inte lite låg volym? Det känns som att det är lite låg volym när jag hör kistor och sådana saker. Jag vill inte dö för att de kommer upp bredvid mig liksom. Jag tror vi ska ta bursten i alla fall. Jag gillar ju inte burstkontork. Jag tycker ju inte alls om bursten faktiskt. Men träffar man med den så är det 3 stycken träffar liksom. Alltså om man träffar med den på nära. Man kan ju i och för sig träffa 3 träffar på långt håll också. Men oj, det är lite svårare. Ge mig en skar nu då. Nej! En skar var det sjukt länge sedan jag hittade en match. De måste ha nerfat det som bara den. Två kill, 29 pers kvar. Nice. Ska vi se om det finns några kistor kvar där uppe. Dos kistos, ingenting där. Här har vi en rackare. Nice. Åh, granatisar. Ska vi skicka iväg dem? Här är du ingen. Här är jag precis svart. Kanske bort i Shifty Shafts. Shifty Shafts. Oj, undrar om de sprängdes i luften nu. Eller om de hann och ramla ner på bocken. Väldigt lite folk som har droppar här borta. Jag droppar det ganska sent. Vad är det som låter? Aj! Nu skulle jag haft granaterna, gott folk! Fan vad jag ångrar att jag slängde iväg dem nu. Ah. Vi kan ju köra en... en drumgumpush. Nej! Kolla vad stora fötter den här karaktären har. Inte pusha nu. Nej. Han är rädd! Oj. 17 i skada! Huah! Ah! Sjutton i skada, det är ju fjantigt. Oj, det där var inte meningen. Ah! Jag är så himla dålig på att ta väggar här. Goddammit! Jag tror jag tog den här väggen. Jag tror det. Jajamän, den är min. Hallå! På nära håll gör den sjukt bra skada. På långt håll, 17. Det är ju sug. Jag tar den här nu. Skiter i vanlig pump. Nu har jag lärt mig spela med kombaten. Nej, det har jag inte, men jag gillar att den träffar mer på långa avstånd. Tyvärr var det ju pump, eller tyvärr var det ju så att han inte hade någon AR då. Eller hon.
Det blir en till burst. Vi har fått ganska bra med vapen dock. Vi har sjukt fina färger här. Orange och lila. Och undrar om det ligger något mer här kanske. Typ en stor healing kanske? Nej! Oh. Är det någon här som... Någon här som vill pusha, tror jag. Någon som vill bråka. Frågan är vi ska ta och hoppa upp på berget här och kika lite på det. Undrar om den här människan ser mig nu och bara väntar på att jag ska göra ett move. Kistan är kvar. Sjukt ändå. Här kommer den till. Nej, ja. Alla också. Deagle headshot nu då. Ah! Ah, men kom igen! Åh nej. Inte kom hit. Fy fan! Vad dåligt skott! Åh, gud hjälp mig. Åh, byggare Bob. Head up! Woo! Oh. Gott folk. Jag tror vi sätter oss och healar lite här. Nej, jag trodde jag hade en... Jag trodde jag hade en... En brasa. Uh-oh. gud vad jag sitter i skiten här. Jag tror att det är en till som är längre bort också. Det var någon som sköt hit. Jag kommer sitta här ett tag nu, gott folk. Jag har ingen brasa, jag har ingenting att heala med, men jag har ingen mer sköld. Bra. Stick härifrån. Så ja, så ja. Låt mig vara. Ah! Han. Du bara dog där. Jag brukar inte regel sitta still så här. Men i det här fallet så hade jag liksom ingenting att göra. Det fanns ingenting jag kunde göra. Speciellt inte eftersom den där människan var bättre än mig. Den här ska du inte få. Du ska inte få gratis... Oh shit, stormen. Goddammit, jag glömde stormen. Ah! Så ja. Nej! Det är ju folk överallt här nu. Jesus Christ. Åh, rätt in i cirkeln. Tackar, tackar, ja. 13 pers kvar. Shit, vad snabbt det går, gott folk. Det är bara 13 pers kvar. Snälla, säg att det inte någon har varit här nu då. Oh, kolla här. Nej, men snälla. Det är någon som håller på att jaga mig nu, tror jag. Så jävla typiskt. Oh. Ge mig en tjugg nu då. Tjugg. Jag tror faktiskt att jag ska ta den här. Och jag ska ta dem här. Tackar. Skit vid digen, gott folk. Klutschbandage här. Lite osäker om den här människan vet att jag är här dock. Det är en kista ovanför mig. Jag tänkte att vi skulle ta den nu när den andra människan inte är här. Tackar, tackar!
Oh my god! Paniken hos den här människan! Gott folk! Kan vi få en tumme upp för det där? My god, vilken panik hon måste haft där. Åh, så sneaky jag är. Jag är så sneaky! Sneaky, sneaky! Så fick jag en heavy... heavy sniper också, den tackar jag för. Åh! Jag skulle kunna tänka mig en brasa typ. Ja, hon är så triggad nu alltså. Kolla, hon följer efter mig. Hon späckar mig här. Kolla, nu är vi något coolt här. Oh yeah, jag kunde edita den. Oh yeah! Då tänker ni sig, men varför har du en grön AK istället för en guldig burst? Nej, det vet inte ni. Jag träffar aldrig med jag träffar aldrig med bursten. Nu träffar jag sig aldrig med AK heller. Alltså, jag träffar ju med skiten, men det är ju väldigt sällan. Ooh! Jag säger då det, gott folk. Det här stället har varit min räddning. Nu i efterhand så inser man ju hur jävla värt det är att bara sitta still. Så som jag gjorde där uppe på berget. När man inte har någonting att heala med. Fem pers kvar. Pusha in i cirkeln. Pusha, pusha. Pusha in i... jag är inte i cirkeln. Jag fattar inte varför jag håller på och bygger så mycket när jag inte är i cirkeln. Oh! Här upp! Nej! Jag tänkte det skulle vara lite fall där, men det var det inte. Ja, jag vaknade idag åt folk och hade så jäkla ont i halsen. Och trodde att jag skulle bli supersjuk. Men nu, när det har gått några timmar, så är alla halsen... sluta. Så är all... nej! Alla halsont borta, vilket är väldigt tacksamt. Varför är jag inte i cirkeln än? Varför bygger jag utan att vara i cirkeln? Ja, fan. Jag måste sluta med det här. Jag lär mig aldrig. Det är därför jag förlorar gott folk. Anledningen till att jag satte still förut, eller satt still när jag inte hade något liv, det var för att i vanliga fall, då hade jag pushat. Då tänkte jag, idag ska jag bara sitta still och campa här när jag inte har något liv. Kolla nu. Helt plötsligt har jag liv nu. Och är topp... topp tre! Vi kanske får det här. Vi kanske har det, gott folk. Fan. Det är säkert proffs kvar nu. Alltid proffs kvar i slutet. Jag får aldrig möta någon sån här riktig putta... åh nej. Oh my god, skojar du eller? Får jag fucking möta Tifio nu eller vad som händer? Lägg av. Fuck's sake. Det här är så, det här är så, det här är så dumt. Kolla mitt material. Nu ska du ner din jäkel. Nähä. Hoppa han nu eller var det den tredje som hoppade? Ner! Jaha, fan, det var inte han. Skit i detta. Eller jag menar, det var han. Jag vet inte vart den tredje är dock. Han måste ha hoppat härifrån. Jag undrar om inte han jumpypaddade sig bort. Jag har ju faktiskt en jumpypad som jag ska spara tills jag verkligen behöver den. Typ nu kanske. Ja, där uppe är du! Åh, shit! Jag har 100 material här. Och så kommer han. Förbannat. Jag vet fortfarande inte vart den tredje. Oj, det där var inte meningen.
Där har vi han. När man pratar om trollen. Nej. Och så är över. Du måste skoja. Jag har en över mig och en under mig. Nej, nej. Fight. Fight. Kan inte de bara döda varandra? Hallå? Nej. Ah! Jag har ingen mer material. Oh shit. Oh! Hej material. Här, hoppa ner här. Jag satt ut två fina fällor åt dig här. Jag behöver nog inte... Ah, shit, jag droppar nog snipern här tror jag. Det känns som att jag hellre vill ha den här... vad heter det? Redeployable shitset. Ah, 500 material gott folk! Tackar, tackar! Glöm det. Oh. Ibland bygger jag som en påse röv. Tror vi att han kommer skjuta ner mig här eller? Ja, det gjorde han. Aj, aj, aj! My fucking god. Arip! Slutmaterial! Hejdå! Gott folk! My god, det förtjänar inte jag. Eller gör jag det? Jag var helt säker på att jag skulle förlora den här matchen. Åh, ni har inte haft något material där uppe och han kommer på att skjuta mig och jag bara har, vad hade jag, 10 kvar i HP, 12 kvar. Det var big rip. Nej, men så går det gott folk. Hoppar han ner där och sköt mig. Eller så sköt jag han. Oh. Eller hon. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Ha det bra! Hej då!